Att du inte ville ha mig var början för mig att vilja ha mig själv. Tack. Nayira Wahed är en så kallad tyst poet som jag började följa på Instagram en dag. I och med att hon är en tyst poet så vet man inte riktigt så mycket. Alltså man vet inte så mycket om henne och hennes privatliv. Men jag började följa henne på Instagram och sen så läste jag hennes böcker och tyckte att de var väldigt okomplicerade dikter, rakt på sak. Mycket om etnicitet och feminism, och det var ju därför jag började följa henne och började läsa hennes böcker och så. Den här dikten, eller de här orden, är väldigt empowering, det vill säga stärkande för mig. Om man har känt sig avvisad så kan man hitta styrka i de här orden och känna att man hittar tillbaka till sig själv. Se en värld i ett sandkorn, himlen i en vild blomma, håll oändligheten i din handflata och evigheten i en timme. William Blake har skrivit det här citatet. Han levde under 1700-talet. Han är mest känd för Songs of Innocence. Han var inte känd när han levde. Han blev känd efter när han dog, och han dog fattig. Eftersom jag har vuxit upp med mycket poesi och jag känner den känsla som William Blake har skrivit. Det är kort mening med stor filosofi bakom det. Jag gör hellre misstag av godhet och medlidande än mirakel av hårdhet och ovänlighet. Moder Teresa var personen som sa det här citatet, och hon var en katolsk nunna. Och en katolsk nunna är ungefär det längsta man kan komma ifrån vad jag är. Och därför tycker jag det är väldigt fint att hennes ord kan vara någonting som jag också tror väldigt starkt på. Att man ska ta hand om alla och vara osjälvisk och göra allting med godhet.